fan. Vad gör du? Släpp loss mig! Erik. Hjälp! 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 Det är jag och Johan nu. Vilken Johan? Vad fan snackar du om? Vem är du? Jag har aldrig hört talas om den jävla Johan. Du har en chans att överleva. Vad gör du? Det räcker nu. Va? Va? Jävla retard. Va? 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 Fast, hacka fast, va? Ja. Ha? Hallå? Hej. Det räcker nu. Det räcker nu. Usch! Det räcker nu. Ah. Oj, det spelar aldrig in, tror jag. Jag kan klicka två gånger. Fan! Ska du också ha sånt på dig då? Hemma hos mig! Fast... Är jag hans kvar? Skulle jag säga. Fan, jag bara skrattar lite. Fast. Så, han var svårt där.